Så tackar vi dig, Herre, för att vi får gå in och studera ditt ord. Ditt heliga ord, Herre. Ditt sanna ord. Ditt ljuva, underbara ord, Herre. Som är skarpt som ett tvegat svärd, Herre. Det kan göra ont ibland, Herre. Men Herre, det är också ljuvligt som honung. Jag ber att du ska öppna våra ögon. Jag ber att du ska öppna våra öron. Och öppna våra hjärtan. Så att vi kan få ta till oss ditt eget ord, Herre. Och vi ber om att du ska bekräfta ditt ord, Herre. Med din övernaturliga, väldiga kraft. I Jesu Kristi namn vi ber. Amen. Vi ska läsa Guds ord. Och nu har vi många barn mitt ibland oss. Ibland är så här, barn, de han kan skrika till en del och sådär. Men vi gör så att om det är ett barn som börjar gråta eller skrika eller väsnas för mycket, så kan vi kanske gå ut där och sätta oss på soffan där ute. Så att de som har kommit hit för att höra Guds ord känner att de kan koncentrera sig. För Guds ord är heligt och det är viktigt, en helig stund. Vi har en speciell gudstjänst här idag därför att vi har dop. Och eftersom vi har en kär broder, lillebroder, som ska döpas, så har jag blivit ledd till att jag tänkte att jag skulle tala lite grann om dopet och vad det är för någonting. Och vad Guds ord, Bibeln, säger om dopet. Det råder en väldig förvirring kring de här frågorna idag. Och det är gott att man får gå till källan, till Guds ord, och studera vad som står där. Vi ska läsa först ifrån Hebreerbrevet. Hebreerbrevet kapitel 6, vers 1-3 ska vi läsa. Där står det så här. Jag läser i Jesu namn. Låt oss därför inte uppehålla oss vid det man först får lära sig om Kristus, utan gå vidare till det som är avsett för vuxna. Vi kan inte börja om med grunderna. Omvändelsen från döda gärningar, tron på Gud och läran om dop och handpåläggning och det dödas uppståndelse och evigdom. Nej, med Guds tillåtelse går vi vidare. Grunderna till en kristna tron är just de här som vi läste upp här. Det är någonting som vi ska känna till från början. Det är någonting som vi liksom lägger det som grund i vår kristna tro. Sen ska vi gå vidare. Och en av de här grunderna är just läran om dop. Det står skrivet här att vi inte kan börja om med grunderna. Omvändelsen från döda gärningar. Vad är det för någonting? Jag tänkte snabbt bara berätta om vad omvändelsen från döda gärningar är för någonting. Bibeln säger så här. Att alla gärningar, så att säga, som inte är gjorda i Gud, är döda. Du kan inte bli frälst genom att göra goda gärningar. Eller genom att vara en god människa. Du kan aldrig bli frälst på det sättet. Utan frälst blir man genom att tro på Herren Jesus Kristus. Så som han står skriven i Bibeln naturligtvis. Om du tror på Herren Jesus, då ska du vara frälst. Det sker av nåd. Inte av gärningen. Genom gärningen. Många människor tror så här att, jo men jag är så snäll, jag får ju komma in till himlen när jag möter Gud. Jag har inte gjort något ont. Jag har inte gjort någon människa illa. Låt mig få säga så här. Bibeln säger klart och tydligt att alla har syndat. Alla har gjort fel. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Och är du en syndare, om du inte har fått din synd förlåten, så kan du inte komma in i himmelriket. Men människan i sitt egen
I sitt eget kött, i sin egen kraft. Vi försöker på alla sätt att göra oss heliga. Alla religioner och alla sekter som finns i den här världen handlar om en sak. Det är att göra gärningar. Att du genom gärningar ska bli frälst. Men Bibelns budskap, budskapet som står skrivet i Bibeln, där står det av genom tron är ni frälsta. Tron på Jesus Kristus. Efesierbrevet kapitel 2 vers 8 säger så här. Och det är väldigt viktigt att vi håller det här i vårat minne. Det står så här: ty av nåd är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det. Det beror inte på gärningar. Ingen ska kunna berömma sig. Va? Alltså gärningar har ingenting med saken att göra. Omvändelsen ifrån de döda gärningarna. Du måste inse det. Genom tron av nåd blir vi frälsta. Vad stod det mer här i Hebreerbrevet? Omvändelsen från döda gärningar och tron på Gud. Tron på Gud. Vem är det? Vem är Gud? Jo, Bibeln säger att det finns bara en enda Gud. Det finns bara en enda Gud och han är skapare av himmel och jord. Skapare av stjärnor, skapare av planeter, skapare av människan, skapare av djuren, skapare av allting. Det är Gud som har skapat allting. Och det finns bara en enda Gud. Men denna Gud, han är treenig. Han är Fadern, han är Sonen, han är den helige ande. Det finns tre personer i en gudom. Fadern, Sonen och den helige ande. Läran om Gud. Tron på Gud. Läran om dop. Det finns flera olika slags dop. Som du kan läsa om i Nya Testamentet. Det finns Johannes dopet. Det finns det kristna dopet. Och det finns det dopet i den heliga ande. Och det finns också, det står också talas om ett lidandets dop. Vi ska fokusera på det kristna dopet här lite senare. Vi ska praktisera det också. Ni ska få se detta. Vi ska få vara med i den här underbara stunden. Då Johannes går och följer Jesus Kristus ner i dopgraven. Då uppstår till nytt liv. Halleluja. Det står om handpåläggning. Om hur man praktiserar handpåläggning. Det står om det dödas uppståndelse. Fantastiska saker. Som nutidsmänniskan knappt kan tro. De säger, va? Det dödas uppståndelse? Vad är det? Ja, det tillhör grunderna i den kristna tron. Vi ska alla uppstå en dag och stå inför den stora vita tronen och bli dömda. Den som har trott, den som har fått sin synd förlåten, han ska vara frälst. Men den som inte har fått sin synd förlåten, han kan inte få komma in i gemenskap med Gud. För Gud kan inte umgås med synd. Och det står om på slutet här. En annan sak som är den kristna grunden, det är just det här med evigdom. Det är en evigdom. Ni vet, himmel och helvete. Och vi får för oss många gånger, och vi, eller så sa jag i alla fall innan jag blev frälst. Och jag tänkte många gånger så att, vad är det för ond Gud? Vad är det för ond Gud som står och talar om ett, och som säger att det ska finnas ett helvete? Och som skickar människor i helvetet? Vilken ond och fruktansvärd Gud! Honom vill inte jag tro på. Hörru, du har missförstått det där. Jag hade missförstått det där. Gud vill inte sända människor till helvetet. Gud vill rädda människor ifrån helvetet. Han vill hjälpa. Han vill rädda. Han vill frälsa. Han är inte din fiende. Han är din vän. Han vill hjälpa dig. Så att, kom ihåg det. Vare sig du är kristen eller icke kristen. Vi ska tala om och fokusera kring det här med läran om dop. Och speciellt det kristna troende dopet.
När det gäller dopet i Nya testamentet så står det så här, att ty så älskade Gud världen att han utgav sin enda son för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Jesus kom till den här världen. Han kom för att berätta om fadern, för att berätta om Guds rike, för att berätta om frälsningen, för att rädda syndare. Och han kom hit till världen och gjorde det som var gott. Han helade de sjuka. Han gav mat till de som inte hade mat. Han hjälpte dem, befriade dem. Han älskade människor. Så var Gud, som är Jesus Kristus. Han älskar. Och när han gick omkring här så utvalde han speciellt då 12 lärjungar, känner ni till, 12 apostlar. Och han gick omkring, han kom till sitt eget folk först och främst. Han kom till judafolket, Israel först och främst, för att tala om det nya förbundet, för att tala om det nya som skulle komma. Det gamla förbundet skulle liksom dö bort och se någonting nytt skulle komma. Det är därför vi kallar det för det gamla testamentet. Testamentet betyder förbund. Och det nya förbundet, det nya testamentet, var Jesus Kristus. Och han började predika om nåden och tron, om Guds rike. Och så står det så här att många kom till tro. Och vi läser Johannes. Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 26, då står det så här. Vi kan gå till vers 25. Och ett par av Johannes lärjungar kom att diskutera reningsbruken med några judar. Och det gick till Johannes och sa det, Rabbi, han som var tillsammans med dig på andra sidan Jordan och som du vittnade om, det är alltså Jesus det handlar om, va? Han döper nu själv och alla kommer till honom. Och så går vi till kapitel 4 och vers 12. Där står det så här. Halleluja. Eller vi kan läsa så här. Från vers 1 till 2 så står det så här. När Jesus förstod att fariseerna hade fått höra att han vann fler lärjungar än Johannes och döpte fler. Det var dock inte Jesus själv som döpte utan hans lärjungar. Här ser vi. Alltså, när Jesus gick här på jorden och förkunnade Guds rike, förkunnade för människor. Jag är Kristus. Jag är Messias. Jag är vägen, sanningen i livet. Den som tror på mig har evigt liv. Och folk kom till tro och de lät döpa sig. Själv var det inte Jesus som döpte, men det var hans lärjungar som döpte. Men, när man korsfäste Jesus och när man lät döda honom, inte för att han hade gjort massa dumma saker och varit elak på något sätt, utan därför just att han hade varit god, därför att han hade älskat, så korsfäste man honom. Därför att han gjorde det som var gott, det som var kärleksfullt. Människorna, de hatar många gånger ljuset. Har du varit i mörkret under en längre tid, om du har varit inlåst i ett mörkt rum och så kliver du ut i ljuset, ah, vad jobbigt det är med ljus, och så flyr du in i mörkret igen. Så är det många gånger också. När vi kommer och konfronteras med Jesus. Han är världens ljus. Och du, min kära vän, kan många gånger, du och jag, kan många gånger säga, nej, det är för starkt ljus här. Jag backar. När han hade dött på Golgata kors och blivit korsfäst, och när han efter 3 dagar uppstod ifrån de döda, så kommer han tillbaka till sina lärjungar och säger, nu mina kära vänner, nu ska ni inte bara döpa och förkunna budskapet för Israels folk, utan ni ska gå ut över hela världen och förkunna evangeliet för varje människa. Vi läser i Matteus 28. Matteus 28 och Markus 16, där står de just detta. Matteus 28 säger så här. Och vers 18.
Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och i Sonens och i den heliga Andes namn. Och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar in till tidens ände. Och så går vi till Markus 16. Säger också så. Det står så här. 16 och 15. Han sade till dem: gå ut överallt i världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska räddas, men den som inte tror ska bli dömd. Här ser vi att nu skulle man inte bara hålla sig till Israels folk, utan nu skulle man gå ut över hela världen och förkunna budskapet och döpa människor som kom till tro. Men hur gör man då när man döper? Man kan ju döpa, det finns ju så många olika sätt man kan döpa på, verkar det som. I vissa kyrkor skvätter man lite grann i pannan, lite vatten i pannan på ett spädbarn eller en vuxen. I andra kyrkor så sänker man ner ett litet spädbarn i vattnet och så tar man upp det. Låt oss läsa vad det här med dopet, vad det innebär. Det grekiska ordet för dop, det är baptizo. Och om man läser om vad det betyder, så sa man så här förr i tiden i Grekland. Då sa man att, tänk dig ett skepp eller ett fartyg som sjunker ner 100-200 meter ner under havets yta, vattenytan, är helt neddrängt. Det skeppet, eller fartyg eller vad det var, det var baptizo. Helt nedsänkt, liksom som en begravning nästan, fullständigt nedsänkt i vatten. Det är vad det ordet betyder. Eller om du tar ett plagg, något klädesplagg, och när man tvättade det så sänkte man ner det helt i under, liksom i vattnet. Det var baptizo. Och på samma sätt så är det med det kristna dopet. Romarbrevet kapitel 6, vi läser. Romarbrevet kapitel 6 och vers 4 säger så här: genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda. Det handlar om dopet, handlar om vi blir begravda. Vi begraver den gamla människan. Vi sänks ner i vattnet. Och när du läser ifrån apostlagärningarna så står det ständigt att de steg ner i vattnet och lät döpa. Och det betyder baptizo. Det betyder man sänker ner den som ska döpa sig ner i vattnet, så att säga. Och så upp. En bild på uppståndelsen till det nya livet i Kristus. Det är så det går till i Bibeln. Vem är det då som får döpas? Vi ska gå ut överallt och döpa människor. Nej. Bibeln säger att alla som har kommit till tro på Herren Jesus Kristus får döpas. Vi läser i vad apostlagärningarnas, i Apostlagärningarna 8 och vers 37. Speciellt ställe. Jag läser ifrån King James version. Men jag så här säger han till, så här säger Filippos till den rike hovmannen: om du tror av hela ditt hjärta så kan det ske. Hovmannen hade frågat Filippos om: vad hindrar mig att jag döps nu? Och då säger Filippos: om du tror av hela ditt hjärta så kan det ske. Alltså du måste tro att Jesus är Herre, Guds son. Då kan du få döpa sig. Och så ser vi vad han svarade: ja, jag tror att Jesus är Guds son.
Alltså kännetecknet på att man har en tro, det är att man bekänner Jesus med sin mun. Romarbrevet, ni känner till 10:9. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom ifrån de döda, så ska du vara frälst. Alltså, munnens bekännelse kommer först. Och vi vet att de som gör den här frivilliga överlåtelsen till Jesus och som bekänner Jesus Herre, de kan döpas. Många människor, de praktiserar dop som inte alls bygger på vad Guds ord säger, och då blir det förvirring. Men vi vet, vi tvingar aldrig varken barn eller vuxna att döpa sig, utan det är en frivillig handling. Jag vill av fri vilja träda fram. Jaha, om det kommer någon vid ett tillfälle, så var det så här, förstår ni. Det kom en kvinna fram till mig och sa: jag vill låta döpa mig. Åh, tänkte jag, var underbart. Tror du på Jesus? Ja. Jaha, tänkte jag, men jag fick lite ofrid här inne i hjärtat. Tänkte jag, jaha, jag sa: tror du på att Jesus är världens frälsare? Och så det som står i Apostlagärningarna 4:12, att hos ingen annan finns frälsningen. Och ingen annanstans bland människors barn finns något annat namn som kan frälsa oss. Tror du på det? Nej, det tror jag inte på. Tyvärr, min syster, passas det inte in. Det passar inte in här. Du kan inte döpa det, för du måste tro på Jesus så som han verkligen är, skriven i Nya Testamentet. Då kan det ske. Nej, men vad är det för ondska? Ska inte alla kunna få komma fram och döpa sig då? Nej, men så det här praktiserar alla. Om du går till ett politiskt parti, om du ska gå med i Socialdemokraterna eller Moderaterna, så måste du ju tro på vad de säger i sina stadgar. De måste följa det. Du kan ju inte vara en kommunist och sen börja jobba för Moderaterna. Det blir konflikter, det går inte. Förstår ni vad jag menar? Om du ska gå in och spela basket, så kan du inte börja spela fotboll med basketbollen. Du måste ju följa reglerna. Och på samma sätt är det med Bibeln. Här har vi regler och vi måste följa reglerna. Och när vi tror och bekänner Jesus vara Herre, då kan det ske. Eller hur? Det är logiskt. Det är inte att vara kärlekslös på något sätt. När vi har läst de här orden om att man måste kunna bekänna Jesus vara Herre och sen gå och döpa sig. Precis som hovmannen sa. Han sa, han hade kommit till tro. Vad hindrar mig nu att jag låter döpa mig? Ja, om du tror av hela ditt hjärta, sa Filippus. Om du tror, då kan det ske. Jag tror på att Jesus är Guds son, säger han rakt ut. Då lät han döpa sig. Då fick han döpa sig. Och så är det också idag. Vi vet att Jesus säger att alla barn, de tillhör Gud. De tillhör Guds rike. Barnen, de tillhör Guds rike. Alla barnen, de är under på ett speciellt sätt. De är visserligen syndare, det kan man verkligen säga ibland när de bråkar och skriker och gör massa felaktiga saker. Men de är på ett speciellt sätt under Guds kärlek och Guds nåd. Nådes förbund är med barnen. Men när du har blivit vuxen, när du har börjat känna att oj, nu har jag faktiskt gjort fel. Jag är en syndare och jag behöver en frälsare. Jag behöver förlåtelse för mina synder. Då bekänner jag Jesus som Herre. Och sen så går jag dopets väg. Och det är det vad vår kära lillebroder Johannes har gjort. Han har beslutat sig för att följa Jesus. Det är någonting underbart. Han har tagit emot Jesus Kristus i sitt hjärta. Han har bekänt Jesus som Herre i sitt liv. Underbart. Och så kommer nästa steg. Han vill låta döpa sig. Och med den här dophandlingen, så att säga, så bekänner han Jesus vara Herre i sitt liv för er. Det kan jag säga, det är modigt. Det är inte många som vågar göra det i dessa tider. Men Johannes har valt att följa Jesus. Johannes har valt att gå dopets väg. Underbart. Och vi ska göra så att vi ska sjunga en sång som handlar om det här. Vi vill följa Jesus. 513.
Ska vi sjunga? En känd sång som vi alltid brukar sjunga. Jag har beslutat att följa Jesus. Och Jesus sa, låt den döpan er. Och vi följer honom. Vi följer hans ord. Vi sjunger den sången och så ska en del folk komma upp här och vi ska hjälpas åt att flytta lite saker. Men 513 sjunger vi flera gånger. Kanske kan sjunga det två gånger. Amen.